säger det jättesvårt på Belul. OLV, Operation Libertad Venezuela. Jag tänkte prata om Venezuelas verkliga ekonomi och den verkliga platsen i världspolitiken och geopolitiken. Och vad som verkligen krävs för att återvända till demokrati. Och jag tänkte göra det genom att berätta lite historia här. För 2 år sedan så var jag i Venezuela. Jag ville länge se Venezuela, men inte riktigt på det sättet. Jag satt gisslan under 40 dagar i delstaten Zulia efter att ha blivit tillfångatagen i Colombia av gerillan ELN. Ejército de Liberación Nacional. Den sista gerilla i Latinamerika som fortsätter att strida. Och jag hade rest dit till gränstrakterna mellan Colombia och Venezuela för att faktagranska en dokumentär från Dokumentgranskning som handlade om kokainhandel. Och de hade varit just där, men de hade inte med ett ord nämnt Venezuela i kokainhandel. Vilket jag fann anmärkningsvärt eftersom det är allmänt känt att kokainet går från Colombia genom Venezuela till Europa. Och istället hävdar de att det går via Mexiko. Så i samband med att jag planerade resan som god vän, en venezuelan bekant, Angel, han sa till mig att om ELN kidnappar dig och för dig till Venezuela så är du en död man för vad vi gjorde mot Diosdado. Diosdado Cabello, han är regimens andra man i Venezuela. Han var en gång riksdagens talman. Nu är han justitieminister efter det här valet i juli. Och en man vid namn Juan var under 12 år anställd av riksdagen i Caracas som Diosdados livvakt i innersta cirkeln. Och Juan insåg då att Diosdado var ingen mindre än chefen för El Cartel de los Soles, den militära kokainkartellen. Medan Diosdado själv fortsätter att envist förneka i sitt tv-program att kartellen ens existerar. Så när Juan sökte hjälp från motståndsrörelsen för att fly så var det ett gyllene tillfälle. För Diosdado, han hade seglat under radarn för amerikanerna och det fanns ingen häktningsorder mot honom. Han kunde till och med resa till USA länge efter Maduro. Så Angel han organiserade extraktionen och han kontaktade mig för hjälp. Och så lät han smuggla ut Juan och hela hans familj från Venezuela via Colombia och Ecuador till Peru. Där han förhörde honom innan han överlämnade honom till amerikanerna. Och en parentes där är att han var tvungen att hålla honom gömd i 5 veckor på grund av Trumps shutdown. Så ingen jobbade där kunde ta emot honom. Och då hade han en belöning, Juan alltså, på $250 000. Så massor av människor som letade efter honom hela tiden. Men de lyckades i alla fall. Angel lyckades skydda honom, lämna över honom till de amerikanska myndigheterna. Juans vittnesmål gav dem de nödvändiga bevisen för att åtala Diosdado Cabello för knarkterrorism. Och belöningen för honom är nu $25 miljoner. Och det är bara Nicolás Maduro som har en lika hög belöning. ELN förnekar att de odlar koka. Men när jag kommit hem till Sverige igen så drog jag nytta av min utbildning som doktor i naturgeografi och min kunskap om geomorfologi och satellitbildsanalys. Så jag kunde köpa in några satellitbilder och använda min kunskap i geomorfologi till att räkna ut var jag hade varit. De hade fört mig 10 mil bort, men jag kunde ändå hitta husen de hade hållit mig i. Och då såg jag att de hade hållit mig fången i Colombia i centrum av världens största kokaodling. Där det finns ungefär 450 kvadratkilometer kokaodling. Och det odlas i industriell skala med agronomer och all professionell expertis man kan uppbringa i Colombia. Och därifrån, ja, de där husen, de ligger, där hade jag en bild som skulle visa här. Jag hade ju hittat också identifierat kidnapparna på Facebook. Och en av dem, en 18-årig ung man, han hade ett foto på sin 18-årsdag när han sitter på en motorcykel. Och jag kände igen motorcykel och jag kände igen kullen i bakgrunden.
För det var ovanför den kullen de hade hållit mig. Och sen när jag tittade på SVT:s dokumentär så kände jag igen samma kulle. Så de hade alltså varit på samma ställe med samma människor och det var orsaken till att SVT hade rapporterat felaktigt om Venezuela. De hade spritt knarkgerillans propaganda, medvetet eller omedvetet. Så de som vet detta, som har studerat det. Och förresten, den där unge mannen, han sa till mig personligen att 98% av kokan från Colombia går till Venezuela. De äldre gerillan, de körde med sina lögner. Men ungdomarna var inte gamla nog för att veta vilka lögner som gällde. Så kokapastan, enligt de som har studerat det här, det finns något som heter Inside Crime till exempel, insidecrime.org. Och USAs justitiedepartement som har indictments som de har gjort med detta. Kokapastan går till Venezuela. Där finns det 15 kemiska fabriker med parallella linjer och maskiner som förvandlar koka till kokain. Och de producerar i storleksordningen 2000 ton kokain per år. Och värdet av det kokainet på gatan är större än Sveriges bruttonationalprodukt. Och ungefär 10 gånger större än Venezuelas officiella BNP. Så kokain är Venezuelas verkliga ekonomi. Och därför gör det inte så stor skillnad när vi gör sanktioner mot allting annat. Så nu över till min andra punkt. Venezuelas verkliga plats i världspolitiken. Mitt intresse för hoten mot demokratin vaknade år 2009 när de sa på TV att det hade varit en militärkupp i Honduras. Jag bodde i Miami då förresten, jag bodde länge i Miami, jag är svensk-amerikan, så när det gäller Trump så har jag också mina åsikter om honom. Men den här militärkuppen då, som de sa i Honduras 2009, det var ingen militärkupp. Det var militären hade agerat på en hemligstämplad order från landets högsta domstol. Jo, den hemligstämplade ordern, det var faktiskt jag som fick ut den, för en bekant till mig berättade för mig att den fanns och sa, kan du be att få den? Så hon gick, hon jobbade alltså för den president som hade blivit häktad av militären och gick till högsta domstolen och fick den, så jag var först i världen att publicera det på min blogg. Men då hade FN redan förklarat och röstat och sagt att det var en militärkupp, så de hade målat in sig i ett hörn. Och det som gjorde att de målade in sig i det hörnet, det var ju vinkeln på nyheterna när de kom ut från början. Så sa de ju att det här var en militärkupp. Vinkeln på nyheten hade satts av Telesur, en venezolansk satellit-tv-kanal som tillkommit på initiativ av Fidel Castro. Men Honduras 2009 var inte det första landet där omvärlden ställde sig på kuppmakarens sida. Det hände i Venezuela redan den 11 april 2002. 1 miljon venezolaner gick under sång och dans till presidentpalatset för att kräva Chávez avgång. Där möttes de av ett regn av kulor. Hela landet såg i direktsändning på tv hur obeväpnade människor kallblodigt mejades ner, samtidigt som Chávez ljög och sa att allt var lugnt. Lögnen avslöjades i direktsändning. Han tappade all trovärdighet och lämnade in sitt avsked på en handskriven lapp till försvarsmaktens jurist. Julio heter han förresten. Och jag har träffat honom i Miami. Och han har kvar lappen. Men media i utlandet satte rubriken att det var en militärkupp. Faktum är att Chávez själv lett ett par försök till militärkupp 10 år tidigare. Hans kumpan då, general Baduel, återinstallerade Chávez som president 2 dagar efter att han hade begärt det avsked jag nämnde. Efter att Chávez återtagit kontrollen så lät de göra en propagandafilm som heter The Revolution Will Not Be Televised. Och det har blivit en riktig kultfilm i USA och Europa. Men den är en stor lögn. Svart blev vitt och vitt blev svart i propagandan.
och i världsopinionen. Demokratiaktivister i Venezuela avslöjade något år senare lögnen i motdokumentären X-Ray of a Lie. Men den påverkade inte alls den allmänna opinionen i utlandet. Som vi säger i Göinge, lögnen hinner runt jorden innan sanningen har fått på sig tofflorna. Bakom Chávez stod Fidel, och bakom Fidel stod Putin, och bakom Putin står hela det gamla KGB med sin inflytelseapparat som jag kallar IKGB, ideologi, kompromat, guld eller bly. Deras viktigaste uppgift, 80% av deras jobb, är emellertid att hjärntvätta världens befolkning med hjälp av ett världsomspännande nät av media och inflytelseagenter. Propaganda alltså. Utstuderade budskap framtagna av psykologiska experter. Detta är Rysslands verkliga asymmetriska krig. Och Venezuela har spelat en nyckelroll i det, liksom tidigare Kuba. Dessutom har Ryssland en militär närvaro i Venezuela, för landet är också geopolitiskt viktigt för Ryssland. Men hur kunde demokratin monteras ner i Venezuela utan att de demokratiska institutionerna stoppade det? Erik Ekvall var en svenskättad amerikansk politisk konsult som bott 30 år i Venezuela. Han hade börjat ana ugglor i mossen år 2006 när han var konsult för den venezuelanska oppositionskandidaten Manuel Rosales. När han började gräva insåg han att oppositionen agerade på ett sätt som hjälpte regimen och att oppositionen tjänade mer på att förlora än på att vinna. Allt var teater för att ge sken av demokrati. Erik fick fly Venezuela år 2013 efter att ha erbjudits $100,000 för att göra en kampanj åt någon i regimen, men avböjt av principiella skäl. Istället hjälpte han motståndsrörelsen gratis. Erik Ekvall förtjänar erkännande för vad han gjorde för demokratin och friheten i Venezuela och Latinamerika. Och inom parentes sagt, hans farfar kom från trakten av Eksjö i Småland. Så från 2014, då accelererade de folkliga protesterna i Venezuela. Regimen svarade med allt mer dödligt våld och folket försvarade sig bäst de kunde. Vid gränsen mot Colombia kunde ammunition smugglas in, så delstaten Táchira kom under motståndsrörelsens kontroll under 1 månad. Men regimen flög då in 10,000-tals soldater från Kuba för att återta kontrollen. Men de bytte till venezuelansk uniform för att det inte skulle märkas att de var kubaner. Jag var ju aktiv och som rådgivare till motståndsrörelsen i Venezuela. Och vi la ner kampen när vi hade märkt att regimen gjorde folkmord. Holodomor, folkmord genom svält. 200-300 000 människor svalt ihjäl. Och inför det kan man inte göra en icke-våldskamp. För icke-våldskampen vädjar ju till människornas samvete. Och när de låter folk dö så har de ingen samvete. Så det enda som kan befria Venezuela, det är en väpnad kamp. Och då behöver de omvärldens stöd. Du sa 200-300 000 svalt ihjäl. Vad pratar man för tid? När hände det? Mellan 2015 implementerade de lagarna som ledde till Holodomor. Jag noterade i juli 2015. Och omkring slutet av 2017 som jag beräknade att 5 miljoner skulle komma att dö. Och då gjorde vi liksom reträtt. Eller om det var 2018 kanske. Då gjorde vi reträtt och tänkte att här kan man inte fortsätta med icke-våldskamp. Och samtidigt så har inte världen ännu insett att det är en diktatur. Och därför så slog vi till reträtt och gav plats för Maria Corina Machado och be om val och visa det här som hon gjorde så fantastiskt. Men nu är cirkeln sluten och nu finns det folk som vill återuppta kampen. Och då, jag säger till dem, vi måste ha omvärldens stöd först. Annars blir det bara ytterligare döda i onödan. Och mitt förslag, det är 3 saker. För det första, eftersom jag är svensk-amerikan som jag sa, jag vet ju vad som händer i USA.
Trump bedriver rent fascistisk politik och venezuelanerna de riskerar nu att bli vår tids judar. Och vi i Europa måste ta emot dem som USA utvisar. Och likadant nicaraguaner och kubaner som är i samma sits. De också har länder som är ockuperade av Ryssland. Och för det andra så är mitt förslag att vi gör en främlingslegion i Europa där de här är välkomna. För då kan de dels hjälpa Europa att stärka försvaret mot fienden Ryssland och dels ha ett mer trovärdigt hot mot hemmaregimerna som kan sätta politisk press för dem. Och den tredje punkten. Jag föreslår att köp av kokain jämställs med finansiering av terrorism och att straffet ska vara ekonomiskt. Höga böter eller till och med svåra fall få sina tillgångar konfiskerade och lön utmätt så att de inte kan ha råd att fortsätta finansiera terrorism. Så avslutningsvis. Att tro att den venezuelanska knarkregimen inte påverkar oss i Sverige, det vore naivt. Huvuddelen av det kokain som kommer hit har kopplingar till Venezuela och alltså till Ryssland. Så när vi nu förbereder oss för ett potentiellt försvarskrig mot Ryssland så måste vi förstå att Maduro är en väsentlig ekonomisk och geopolitisk allierad till Putin. Och det här är en kamp mellan två världsordningar. Vår rules-based order med mänskliga rättigheter och deras multipolar world där varje pol i verkligheten är ett kriminellt imperium med sin inflytelsesfär. De samarbetar mot frihet och demokrati. Vi vill ha fred, självklart, men vi måste förstå att om vi inte är beredda att försvara freden och friheten tillsammans så kommer vi att förlora den en efter en. Venezuelas sak är vår. Tack.